Charlotta Larsson heter jag och är vanligtvis skådespelerska och även teaterlärare numera. Hej hej alla elever. Och alla ni andra, här bor jag. Ja. Välkommen, välkommen. Brukar du vara mycket ute i trädgården? Ja, det är det. Håller du på och pysslar och påtar? Ja, jag pysslar en hel del i trädgården. Jag tycker det är roligt. Ja. Och ofta är jag ganska arg för jag tycker att det är mycket ogräs. Jaså? Då drar du och rycker upp? Ja. Rycker och drar. Då får jag plocka upp all såna här plommonkärnor och sånt här. Det är så mycket plommon i år. Jag är ganska dålig förlorare, upptäcker jag. Jag surar väldigt länge på den där Glenn Ford faktiskt. Att hon körde ut mig. Jag var sur redan innan på henne. Jag hade liksom koll på henne. Jag märkte att hon var liksom tuff. Och sen körde hon ut mig. Jag hade bestämt mig att jag skulle inte spela mot henne liksom. Och sen hamnade jag där ändå för att jag blev så kär i det där knäktparet. Jag åkte ut med knäkt. Och hon hade S-dam tror jag. Och jag höjde. Och sen kunde jag inte lägga mig för jag tyckte det var så snyggt med det där knäktparet. Vad var det på bordet då? Ja, det kom upp dam och så någonting annat. Något jox bara. Mm. Och så gick jag vidare. Så jag kan ju tacka, jag tackar ju Glenn Ford också att hon lärde mig det här. Att jag måste stoppa i tid. Mm. Så det var ju bra också. När hände den här incidenten? Det här hände ju på Magdas goodiebag. Mm. Vad händer när du förlorar? Jag blir skitsur och sen sitter jag då på min pokerplats där som är liksom runt hörnan från där alla andra sitter i familjen. Och ibland så säger min man då så här, nej men snälla Charlotta. Och då har jag svurit och skrikit för högt liksom. Och så blir jag skitsur på honom för att han tystar mig. För jag tycker att jag måste få leva ut det. Ja. Hur kan det låta när du förlorar? Jo. Nej men det går inte Magda, då måste jag förlora vet du. Då blir jag jättearg, då skriker jag helvete eller fan och sådär. Gör inte du det? Inte? Du är alldeles tyst. Men gud. Jag måste lära mig det. Jag måste lära mig bara liksom, blir du inte upprörd inuti då? Inte ens det. Jag ska rycka ogräs då, det ska man ju inte göra, man ska inte rycka, man ska ju ha en sån där liten grej då. Ja, men du brukar inte ha det eller? Nej, inte, jag brukar, ofta så går jag på impuls liksom, jag kastar mig ner och gör någonting. Ja. Berätta, hur spelar du goodiebagen till exempel? Nej, det tänker jag inte avslöja, jag menar mer min strategi för när jag ska åka till Malta. Ja, hur är den då? Den kommer vara så här, men oj då, kan jag inte göra så, jag ska göra dem jättenervösa tänkte jag. Och prata hela tiden, för du har sagt att det är bara 30-åriga snubbar som kommer som, och då kommer de tänka att den där gamla skatan, vad ska hon göra här? Och då kommer jag vimsa runt där och säga oj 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 och sådär. Och ha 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 och så. Och då kommer de bli så sura på mig så kommer de inte låtsas om mig. Och så har de redan räknat ut mig och sen, ja. Så slår jag dem hela runt.